Den här filmen kommer att handla om samband. I matematiken finns många samband. Om vi till exempel köper godis så betalar vi lika mycket för varje hekto som vi köper. Om priset för ett hekto godis är 7 kronor så betalar vi för ett hekto 7 kronor. För 2 hekto betalar vi 14 kronor. För 3 hekto betalar vi 21 kronor. Det finns ett samband mellan hur många hektogram HG du vill äta och priset du betalar. Nu ska vi tänka oss att vi planterar granar. Efter ett år har granen växt till en halv meter, 0,5 meter. Om granen nu får näring och den får sol och den får vatten och så vidare, så kommer den här att växa ungefär lika mycket till nästa år. Så efter 2 år så kommer vår gran vara 1 meter hög. Jag har ingen aning om granarna växer så här fort. Men kanske. Efter 3 år så har granen nu blivit 1,5 meter hög. Det finns ett samband mellan granarnas ålder och längd. För varje år så växer granen med 0,5 meter, det vill säga en halv meter. Nu kan vi visa det här matematiskt på olika sätt. Ett sätt vi kan göra det på är att vi ritar en tabell. Där vi har ålder som tabellhuvud här. Och längd här uppe. Efter ett år så är ju granen 0,5 meter. Efter 2 år så är den 1 meter. Efter 3, 1,5 meter. Om jag nu tänker ytterligare ett steg så kan jag göra ett diagram utav det här som visar sambandet mellan granarnas ålder och längd. Och till det så behöver jag rita ett diagram. Det vill säga ett koordinatsystem. Det är ett förenklat koordinatsystem, för vi ska komma fram till det så småningom. Till min hjälp behöver jag en axel som jag kallar det för. Det är egentligen en tallinje som går vågrätt. Där jag visar ålder. Jag sätter ut åldrarna här. 1 år, 2 år, 3 år, 4 år. 4 år vet vi inte. Men kanske på något sätt så kan vi räkna ut det sen. Vi använder en till axel som vi sätter lodrätt mot den andra axeln. Och där måste vi visa då längden. Det finns ju ett samband mellan ålder och längd. Jag markerar den också, den tallinjen, på samma sätt. Efter 1 meter, 2 meter och 3 meter. Där båda axlarna i den här punkten, där är ju båda axlarna 0. Kommer jag komma tillbaka till, för en ganska viktig punkt när vi ska prata om någonting som kallas för koordinatsystem. Nu kan jag sätta ut de här koordinaterna som jag har här. Och det är det jag kallar det för. Den första koordinaten kommer att hamna här. Den kommer att hamna där åldern är 1 och längden är 1,5 meter. Och då får jag ett samband just vid den här punkten. Den andra kommer ju hamna här. För när granen är 2 år så kommer den att vara 1 meter hög. När granen är 3 år
så kommer den vara 1,5 meter. Om jag nu tänker mig att jag drar en linje mellan alla de här höjderna, alltså sambanden mellan ålder och längd, då kan jag faktiskt se och uppskatta, nej, inte uppskatta utan faktiskt beräkna genom att titta på det här diagrammet hur hög min gran kommer att vara efter 4 år. Och då har ju vi förstått att den är 2 år. Efter 4 år så kommer den vara 2 meter. Men jag kan se det här. Eller hur? Nu ska vi gå vidare här. Och samband och ta över det till ett koordinatsystem. Vi har ju börjat att rita ett koordinatsystem, men vi ska fortsätta. Ett koordinatsystem består av 2 tallinjer som består av både positiva och negativa tal. Hittills har vi bara haft positiva tal. Men den består både av positiva och negativa tal. En tallinje som går vågrätt kallas för x-axeln. Det var ju den axel som vi kallade för ålder. Här har vi de positiva talen. Men vi har även de negativa talen där. Jag kommer att sudda ut nollan här, för den kommer att vara i vägen nu. För nästa axel som kommer gå lodrätt, och den kallar vi för y-axeln. Om vi jämför med vårt andra koordinatsystem så var det ju den axeln som gick lodrätt som vi kallade för längd. Och samma sak här, vi har både positiva och negativa värden. Punkten där båda axlarna möts, det vill säga den där punkten, den kallas för origo. Där är båda axlarna 0. Och tittar vi noga så ser vi att det var i den här ytan som vi använde för sambanden mellan granarna. Och vi kallade x-axeln för ålder och y-axeln för längd. Och det var den här ytan vi använde. Det är ju den här ytan som används när vi ritar diagram. Nu måste vi ta kunskaperna och begreppen lite längre. För nu ska vi lära oss att rita ut våra koordinater. Vi har 2 stycken axlar. Vi har x-axeln och y-axeln. På det här sättet. Om vi nu kommer ihåg vår gran, så vet vi efter 2 år så var den ju 1 meter. Den hamnar ju då i en speciell punkt. Den hamnar ju där. Om man tittar på den så kommer vi se att den här punkten kommer att stå mitt över där x-axeln är värd 2. Och går vi till vänster och läser av den på y-axeln så kommer den vara 1. Och då kommer vi få en punkt med koordinaterna 2, 1. Matematiskt så sätter vi en liten ett kommatecken mellan de här 2. Den här koordinaten här läses ut 2, 1. Så den här granen kommer få koordinaterna där x är 2 och y är 1. Vilket kommer ge oss koordinaterna x och y. Minnesregel är att vi vet att i alfabetet där går x före y. Det vill säga att man läser av först vår x-axel och sedan vår y-axel. Var sitter koordinaten 1, 3? Då vet vi att den där punkten är vår x. Vårt x-värde och det där är vårt y-värde. Då börjar vi med x-värdet och den kommer hamna där.
mitt ovanför ettan på x. Och den kommer att hamna till höger om y-värdet 3. Och då hamnar den koordinaten där. Var sitter koordinaten minus 2, 2? Ja, då måste x vara minus 2 och y vara 2. Nu ska du få en uppgift här som du får fundera på. Jag kommer inte ge dig en lösning på det, men jag sätter ut en punkt här. Fundera lite grann, var sitter den här punkten här som jag ritar ut? Ah, jag ger dig svaret. Vi ser ju att den står framför vår tvåa, det vill säga minus 2 på x-axeln. Och sen kommer den att vara framför minus 3 på y-axeln. Och koordinaten kommer heta minus 2, minus 3.